lita på er. Jag bär på 24 års arbete med en och samma motion. Här handlade det om att ensamstående kvinnor inte hade möjlighet till assisterad befruktning. Trots att de sedan många år hade rätt att adoptera barn som ensamstående kvinna. Det här tyckte jag var helt galet. En motion är en ledamots eller ett partis förslag till åtgärder inom ett visst område. Och det är då i skriftlig form och sen väckt och behandlas i utskott och sen av riksdagen. Och det man alltid hoppas på, det är att man kommer i mål. Att riksdagen säger ja till de förslag man har kommit med. Alltså utskottsarbetet betyder ju att riksdagen har möjlighet att faktiskt granska de förslag regeringen kommer med. Och också på ett ordentligt sätt bedöma om de förslag som de enskilda ledamöterna lägger är tillräckligt bra för att kunna bli lagstiftning. Justeringsunderlag för vår granskning. Och sen andra handlingar som jag ska ha med. Liksom tjänstemännen har ju med vad har beslutats tidigare, vad finns det för belägg för saker. Alltså den typen av ställningstaganden. Och sen så är det ju utskottets ledamöter som gör den politiska värderingen. Jag tycker att det är jättekul att det som man lägger ner massa, först läser, man sätter sig in i och tittar på hur skulle det här förslaget vara, är det ett bra förslag och så processas det. Och sen så tar vi ju beslut i utskottet och riksdagen och sen ser man att det här blir på riktigt. Att de saker som vi har jobbat med och skrynklat pannan på faktiskt sen blir alldeles konkret verklighet. När man sen går ut och det gäller i hela landet och det är fascinerande. Och nu ska jag gå till utskottet. Resultatet av granskningen kommer att presenteras sen på presskonferens. Hej då! Det ska bli ordning och reda i klimatpolitiken. Alltså precis på samma sätt som det var under Anders Borg i finanspolitiken så ska det vara ordning och reda. Vi ska ha stabila uppföljningssystem. Vi ska ha återkommande utvärderingar och man ska veta hur arbetet ska bedrivas. Jag skulle säga att det finns 3 huvuduppdrag för mig som riksdagsledamot i kammaren. Det är dels omröstningarna där vi röstar efter hur utskotten har förberett våra frågor. Det är dels de vanliga debatterna som handlar om alla motioner som vi riksdagsledamöter har skrivit som kan vara allt från klimatpolitik till arbetsmarknad. Och det handlar också om när vi kan ställa ministrar till svars. I kammaren när vi debatterar för oss ledamöter så är det finalen på allt jobb som vi har gjort. Vi kan ställa om till 100% förnybart. Och det här är också fantastiskt. Vi börjar ju att ta fram förslag och så vidare internt i våra partier och det träffar jag väldigt mycket forskare, näringsliv, medborgare, intresseorganisationer och många andra för att bilda sig en uppfattning. Och när vi sen kommer till kammaren har vi processat alla de där förslagen, tagit fram våran synpunkt utifrån våran ideologi och ståndpunkt. Så att det är en av höjdpunkterna i riksdagsarbetet. Ja, då kör vi. Hej och välkomna till Facebook Live. Kul att ni är här. Ni kanske följde mig på Twitch-sändningen också i tisdags klockan 19. Det här handlar om klimat- och energifrågor. Så har ni tankar och idéer så får ni jättegärna spela in dem. Både här på Facebook Live eller till exempel på Twitch som jag ju sänder på tisdagar. Så har vi en bra diskussion. Men varför ska cancerpatienterna, varför ska väljarna lita på er den här gången, Stefan Löfven? Alla politiker ska granskas, all politisk makt måste granskas och i riksdagen så är det viktigt att vi som ledamöter granskar regeringen. Det är en viktig del i ledamotsuppdraget. Man kan göra det på flera olika sätt. Man kan ställa frågor, tvinga hit faktiskt ministrar att svara på frågor i de så kallade interpellationsdebatterna. Och för min del så brukar jag använda statsministerns frågestund. Jag är gruppledare för Kristdemokraterna och då ställa statsministern till svars för olika frågor. Det här är en grundläggande demokratifråga och det är en viktig del i ledamotsuppdraget. Vi befinner oss just nu i Skandiasalen och det är oftast här vi har våra EU-nämndssammanträden. Här sitter EU-nämndens ordförande och här sitter viceordförande och här sitter de som arbetar med EU-relaterade frågor från riksdagsförvaltningen. Från den dörren så kommer antingen statsministern eller regeringens olika ministrar och sätter sig ner vid den här stolen. Och här sitter jag och de andra ledamöterna även på den sidan. EU-frågorna är extremt närvarande i alla politikers arbeten här inne. Vi ledamöter måste hålla oss uppdaterade hela tiden om vad det är som sker på EU-nivå. Dels för att våra egna frågor måste förankras och för att vi också ska inspireras av vad de andra medlemsstaterna gör. Om de är duktigare än oss så vill vi ju veta det. Kan vi inspirera dem så gör vi det. Här är mitt rum, hjärtat i mitt arbete kan man säga.
Och här har vi Mask Rosenbad, ett av våra allra viktigaste mötesrum. Partikansliet är ju avgörande egentligen för att en ledamot ska kunna göra ett bra jobb. De som jag samarbetar med mest här på kansliet är ju de politiska sekreterarna som hjälper till med att hålla reda på politikområdena. Vad har hänt nyss? Vad vill vi framåt i partiet? Så där har man ju en otroligt stor hjälp hela tiden i sitt arbete. Vi kommunicerar ju en hel del via chatt och sms naturligtvis. Och just nu fick jag faktiskt ett om att vi har röstat helt rätt på senaste voteringen. Det här är mitt arbetsrum och det är här jag brukar sitta när jag förbereder mig inför debatter, läser rapporter och skriver debattartiklar. Det är ett väldigt roligt och intensivt uppdrag. Det är ett dynamiskt uppdrag som innebär att man har många bollar i luften samtidigt. Det är ett hektiskt schema. Då har vi måndagen, den börjar oftast på hemmaplan i ens egna valkrets. Man har några fasta punkter varje vecka. Vi har exempelvis förmöte, utskottsmöte och voteringarna på onsdag, torsdag, gruppmötena. Det kan vara vissa helger också som man får jobba extra beroende på vad som händer inom politiken. Man får vara beredd på att man är standby hela tiden, i princip 365 dagar om året. Det är väldigt mycket information att ta in och det är ganska begränsat med tid. Här har jag några propositioner och skrivelser som vi får från regeringen. Riksdagsuppdraget är ju inte begränsat till debatterna i plenisalen utan som ledamot så sitter man på sitt kontor givetvis. Man sitter i utskottssalarna, i plenisalen. Och man är också ute i verkligheten och träffar människor i olika verksamheter för att få bra beslutsunderlag. Och sen åker man till Sveriges riksdag och fattar besluten. Det är kul och intensivt och väldigt spännande att få vara en del av det här. Riksdagen ligger i Stockholm, men vi som är invalda i riksdagen, vi representerar ju hela landet och så måste det vara. Jag har min bas i norra östra Skåne. Det är de som bor där som jag representerar i riksdagen och då är det naturligtvis viktigt för mig att jag hela tiden är ute i valkretsen och hämtar in intryck och tar reda på vad som är viktigt för de som bor där, att jag driver i riksdagen. Normalt sett så är jag på plats i valkretsen måndag, fredag, lördag, söndag. Och jag har många företagsbesök. Jag träffar moderata föreningar då. Och jag är ute och också informerar om det arbete som vi gör i riksdagen och hur det går till.